Du behöver känna till karaktärernas ingångsvärde innan du skriver en scen. Och vad är det då? Det ska vi prata om i dagens klipp i Romanskrivarskolan. Men innan vi kör igång så ta och prenumerera så missar du inte nästa och nästnästa klipp heller. Men nu kör vi! När jag handleder romaner och scener inte fungerar så brukar jag fråga författaren: vilket är karaktärernas ingångsvärde i den här scenen? Det vill säga, vad kommer de in med i den här scenen? Vad är de? Vad befinner de sig rent själsligt när den här scenen börjar och under scenens utveckling? Då kan författarna ofta inte svara på vad det är för ingångsvärde. Och det är därför scenen inte fungerar. Och när du ska skriva en scen och det inte rullar på som du har gjort förut, gå igenom scenerna innan och fundera vilket är protagonistens ingångsvärde i den här scenen. Det vill säga, vilket projekt driver hon i den här scenen? Vad vill hon för någonting? Och vad är hon rädd för? Vilka möjligheter ser hon i det som kommer? När du är klar med huvudpersonen kan du gå till de andra karaktärerna. Vad är deras ingångsvärde? Då har du väldigt mycket material som du kan utgå ifrån när du ska skriva. Då kan du ta och börja skissa scenen kanske. Låt oss ta ett exempel. Du ska skriva om huvudpersonen som är i en hiss på väg upp till en kirurgavdelning. Det är två andra personer i hissen som protagonisten inte känner. Okej, det här kan ju bli en novell, men det här är en del av en roman. Alltså måste du ta reda på vad hänt precis innan. Vilket läge är protagonisten i här? Här kanske det är så att protagonisten är rädd för att göra en undersökning. Och då blir det en typ av scen. Det kan ju också vara så att protagonisten är lättad av att ha fått ett positivt besked och ska vara på en rutinkontroll. Då blir det en typ av scen. Det kan ju också vara så att någon annan av karaktärerna i scenen är rädd för nära avstånd eller har hisskräck, då blir det en annan typ av scen. Som du ser, så när du tar reda på ingångsvärdet kommer det styra scenen. Nu är det dags för dig att göra en övning. Här nere finns en skiss av en scen, men den beskriver bara vad som ska hända på ytan. Se om du kan lägga till några saker om protagonisten som han har med sig när scenen börjar. Saker som gör att scenen blir mer intressant och lättare att skriva. Niklas ska träffa en gammal barndomskompis. Han väntar länge. Kompisen kommer till slut. Han är försenad. De pratar. Det är ju inte lätt att skriva den här scenen eftersom vi har så lite att gå på. Men om du funderar över protagonistens projekt och ingångsvärdet i scenen, var protagonisten befinner sig rent själsligt och kanske även den här andra personen, då kommer det bli mycket lättare. Du kan ju även fundera över projektets hinder. Det var allt för det här klippet. Hoppas vi ses snart igen. Och har du några frågor är det bara att ställa dem i kommentarsfältet här nere eller skicka ett mejl. Mailadressen står också här nere. Lycka till med romanen!